skulle hjälpa mig uthärda livet här ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, vad ska jag göra då? Nej, du måste finnas, du måste hugga under och överge. Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte fanns. Jag kan inte längre se en mening utan dig, vad gör jag då? Du måste finnas, du måste jag leva.